3, 2, 1. God jul alla mina tittare som har följt mig på min YouTube-kanal. Idag är det julafton. Det känns verkligen inte som att det är jul. Liksom, vädret är piss. Och ja, alltså det känns inte som att det är jul som sagt. Men medans, jag vet inte när ni kollar den här videon, men i alla fall den här videon kommer ut på julafton. Så att jag vill bara hälsa alla er som kollar min YouTube, stötta mig till allt, ska ha en riktigt bra jul. Och ni får en ännu bättre jul om ni lämnar en like. Om ni inte lämnar like så kommer ni inte få en lika bra jul. Så det gäller att ni lämnar en like på dagens video. Men i alla fall, i dagens video så blir det en liten reaktionsvideo. En väldigt rolig reaktionsvideo, tänkte jag. Då att jag ska reagera på mina gamla videos. Jag har inte gjort någon sån här video tidigare. Eller något sånt. Så jag ska alltså reagera på gamla videos. Vilket jag kommer tycka kommer bli så... Men ja, jag ska reagera på videos idag. Så att, jajamensan. Det blir väl roligt. Och jag måste säga, jag kommer börja gå all in på YouTube igen. Så jag gjorde liksom förr i tiden. Då jag la ut en video, nej två videos per vecka. Torsdag och söndagar gjorde jag det i, jag tror att jag gjorde det mer än, över liksom ett år. Om jag ska vara helt ärlig. Jag la ut, ja, det är jättemycket för. Och tanken är att jag ska gå tillbaka till det nu i år, 2020. Och så blir det väldigt bra. Så det är bara att kötta YouTube. Let's go. Nu börjar dagens video. Yes, men nu på skärmen som ni ser här. Så ska vi söka på YouTube. Och sedan ska vi gå in här. Your channel. Channel. Och så videos. Date added oldest. Och här har vi. Här har vi. Så jag kollar vilka videos som var roliga kanske för er tittare att se. Och ja. Det här är min första video jag någonsin har gjort på denna kanal. Så att det var bara att klicka och så spola tillbaks. Och som man hör direkt, alltså, det är min röst. Det är min röst. Alltså shit. Shit. Alltså till en ny vlogg. Alltså herregud. Hej. Hej. Tjenare häst. Tjenare häst. Nej, men idag ska jag åka iväg och träna med Lassie. Just det, jag red faktiskt lite stor häst för 2 år sedan. Men jag red inte lika mycket stor häst som jag gör idag. Eftersom att jag har 2 stora hästar idag. Men jag försökte rida mammas stor häst Lasse här. Och det gick bra, vi tog fler placeringar än 10 tror jag. Eller en meter, jag minns faktiskt inte. Men jag red i alla fall Lasse och hoppade lite när jag kände för det. För jag tyckte att det var jättesvårt att rida soret under den här tiden. Så att jag försökte liksom bara rida när jag tyckte att det var kul. Och så tyckte jag självklart att det var jättekul att rida Lassie. Medans Sweden International Show var. Och eftersom Lassie var med där så... Ja, och så tyckte jag med mig. Så tyckte jag att det var jättekul. Så. Jävlar. Ja, där, jag kör hardcore-pluggning samtidigt på vägen till träning. Men SO-mappen har jag för, jag har... Vad är det för musik i bakgrunden? SO och historia, alltså inte så jävla roligt. Nej, nej, det tycker jag fortfarande, det är så jävla skitigt. Vilken pingla alltså. Ba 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 ba. Men jag tror medan den här tiden för 2 år sedan, jag tror fasen att jag red Nico. Det kan jag inte tro. Ja, men jävlar, måste jag sänka. Jävlar, nu kom det musik. Vilken editing.
Ba ba ba. Tja Pontus! Och sen så här, medan man reagerar, då måste man lyxa till det. Ostbollar, oh, det är så gott. Okej, men det här var i alla fall första videon jag gjorde på kanalen. Och ja, jag spolar fram lite mer här. Och det enda som var träning med musik. Vilken hardcore bloggare man är alltså. Så vi kan ta min näst. Min näst, ja. Om man säger, min mest äldsta video eller vad man ska säga. Så det här är jag. Wow, ingen musik där inte. Jonathan. Oh jävlar. Jag och Jonathan lärde känna varandra ungefär för 2 år sedan när jag gjorde min YouTube-kanal. Och shit, jag måste säga, båda vi två har förändrats jättemycket. Alltså, ingen av oss låter bara nej, inte längre. Men helskotta. Yes. Men ja, vänta, vilken nu kommer häst ni få se. Jag undrar vilken häst jag rider. Jag så här lite filmer det från träningen. Så avslutar jag vloggen sen. Så ja, wish us some good luck. Det är Molle. Jag rider Molle. Okay, det här kan du dela på killar som rider. Vi tar en paus. Lyssna. Lyssna. Alltså, jag är så förvånad för jag tror inte jag har hört Jonathan låta så där. Nu tappar jag osbollar, men lyssna. Holy shit, damer och herrar. Nu vet jag fan. Nu vet jag inte. Nej, men alltså min kanal måste ju också vara en aktiv kanal. Jag har ju sagt det nu. Aktiv, det är vi här på Lias Å. Jag vill ju se träning. Det här är ju hardcore träning ju. Det här är damer och herrar. Damer och herrar. Nu ska vi kolla. Det här var jag för 2 år sedan. Woo! Jävla kung. Kan du spela tillbaka? Och jävlar vilken tabbe jag gjorde. Vi spolar tillbaka. Kolla vilken tabbe man gör. Och jävlar. Jag ska bara fortsätta. Riktigt bra. Inte att den ren. Det är inte bra. Nej. Nej Marcus, det är inte bra, jag vet. Det är som jag tycker om. Det stämmer inte riktigt. Övning slash teori. Vad är det här för teori? Åh, Jontes, jag åker frilla! Woo! Och nu är det varför jag är på Jonathan så mycket. Alltså, det här är så kul! Jag borde ta med nästa video jag gör en reaktionsvideo på gamla videos. Då ska jag fasen ta med Jonathan. Åh, shit, vad kul! Shit! Vi hinner med en sista video. Det här. Vi kan ta den här. Shit, den är ju fasen nästan 8000 visningar. Men i alla fall, den här. Damer och herrar, den här tycker jag var sjukt bra. Och jag vet inte, alltså det här är kungligt. Nisse! Nisse! Oj, oj, oj! Han sa att det ska bli trevligt. Men nu sitter vi och väntar på maten, så vi... Jag måste säga, alltså, ta en titt på mig. Ser ni stilig jag är, alltså? Ja, det är bra. Cool. Nej, men vi ska ta ett tåg, sen tunnelbana. Sen är vi framme vid hotellet. Ja. Smart! Vi syns på tåget. Lias är smart. Okej, då sitter vi på tåget. Ja, det kan jag inte. Och vi alltså planerar typ en godisvideo. Där vi testar engelsk godis. Just det, jag måste påpeka. Vi spelade faktiskt in en engelsk godisvideo. Vi köpte godis för typ 400 spänn. Men den videon råkar jag radera den här videon där vi satt och åt torkad bacon eller vad det var. Jag minns det. Usch. Åh. Vi satt legit på rummet, spelade in i typ 2 timmar.
satt och åt jättemycket konstiga grejer som den där bacon-grejen alltså. Synd att jag inte fick med det alltså. Nej, det var... Vad tycker du om det? Det var riktigt synd. Ja, det kan det. Ja, vi... Varför säger han det så mycket? Olle! Ja, åh! Här! Det var så gott alltså, vi fick varma kakor helt gratis. Vi, det enda vi behövde var att göra och gå och fråga. Liksom. Det vill säga att man får gratis kakor. Ja. Elias vet, Elias vet. Hur var det? Men i alla fall, det var allting från dagens video. Så när jag suttit och reagerat där på gamla videor, så måste jag säga att jag tyckte att det inte lika var så farligt att kolla på mig själv. Liksom, alla har varit små. Liksom så, jag har inte gjort något jättedumt. Liksom, vloggarna är ändå underhållande skulle jag vilja säga. Alltså de har lite content. Men den här London-bloggen, det är den bästa. Förutom att jag råkar radera hela jävla godisgrejen, vilket jag fortfarande ångrar. Men, i alla fall, det var allt typ från dagens video. Glöm inte att lämna en fet like som jag sa. En sub skulle uppskattas också så här på julen. Och nu är inget mer att säga. Ha en trevlig jul. Ha ett trevligt liv. Så hörs vi. Tja!